från ett barnhem och bosatt sig i ruinerna av en amfiteater. Det var en mycket gammal teater som byggdes för länge, länge sedan. När folk fortfarande tyckte om att sitta ute och se på teater flera dagar i sträck. Människorna i trakten blev först oroliga när de upptäckte den lilla flickan. Och frågade om hon ville bo hos dem. Men mormor tackade nej. Hon ville bo på den gamla teatern. Hon flyttade in i ett hål i ruinerna. Och där fick hon bo eftersom teatern stod oanvänd sedan länge. Ingen spelade teater där längre. Folket skrapade ihop vad de kunde undvara och gav till mormor trots att de var så fattiga själva. Någon gav henne en kudde och någon annan ett täcke så att hon hade någonstans att sova. Och någon annan gav henne en tavla så att det skulle bli lite hemtrevligt. Mor, du ska veta att du alltid är välkommen till min lilla restaurang. Det finns alltid mat till dig också. Tack Nina. Mormor trivdes bra i sitt nya hem och hon trivdes också med alla människorna som ofta besökte henne när de behövde prata om något viktigt eller bara prata i största allmänhet. Det var inte så att mormor var en mästare på att lösa problem och komma med jättebra förslag. Hon hade en viktig egenskap. Hon kunde nämligen lyssna på människorna. Hon lyssnade så bra att obeslutsamma människor plötsligt kom på hur de själva skulle lösa sina problem. Barnen kom gärna till amfiteatern eftersom lekarna alltid är så roliga när mormor var med. Att jag har ett väldigt viktigt arbete. Ja, jag vet det, Beppo. Jag kanske har sagt det här förut. Jag minns inte riktigt. Jag har ju så förskräckligt dåligt minne. Så, vad ska jag säga nu igen? Du gör ett väldigt viktigt arbete, Beppo. Hur kunde jag glömma det? Jag sopar i gatorna tidigt på morgonen när människorna fortfarande ligger och sover. Och ibland har en lång, en förskräckligt lång gata att sopa. Och då kan man ju tänka sig att man ska jäkta på. Men jag var så trött och anfådd. Nej, istället så ska man sopa lugnt och riktigt njuta av sitt arbete. Och innan man vet ordet av så är man färdig med långa gatan. Utan att bli det minsta trött. Den som inte jäktar har all tid i världen. Den andra vännen som mormor tyckte om hette Gigi. Han var mycket tjänstvillig och visade människorna till rätta när han visade dem till rätta i den lilla staden. Han berättade livligt och med stor inlevelse om märkliga händelser och platser när han visar turisterna till rätta i den lilla staden. Jag heter Gigi Guiden och jag berättar historier när jag visar vårt grund här vid amfiteatern. En del turister blir jättesura och säger att jag ljuger. Men en del blir jätteglad och ger mig dricks. Vad spelar det för roll egentligen? Alla historier kommer till på ett eller annat sätt. Min historia liksom finns inuti mitt huvud. Bara väntar på att få komma ut. Bara väntar på att få komma ut och bli berättade. Jag tror på varenda ord jag säger, och det är min sanning. Jag är bra på att berätta historier, eller hur mormor? Ja, Gigi. Det är våra sagor, mormor. Ingen annan får höra dem.
som hette Momo. Hon gick alltid klädd i rosa sidenkjolar. Och var en vit mjuk sammetskappa. Och nåt på guldtallrik. Den bästa var man kan tänka sig. Och så på sidenkullen. Hon bodde högt uppe på en snöklädd bergstopp. Alldeles ensam. Hon var nöjd med det. Hon hade en trådspegel. Stor trådspegel. Där hon hämtade bilder på blommor, fåglar, allt hon kunde tänka sig. Hon tycker mycket om alla sina spegelbilder. Och en dag så hade spegeln med sig en bild på en prins Girulamo från morgonlandet. Prinsessan fick se bilden och bestämde sig för att skicka ut sin spegelbild till världen och se om han kunde se henne. Prinsessan blev förälskad i prinsen och sände ut sin spegelbild till världen. Men en ond fe förhäxade prinsen så han inte kunde se ninnan. För fel ville själv gifta sig med prinsen. På den dagen när bröllopet firades i slottsparken så kände prinsen helt plötsligt en vattendroppe på handen. Det regnar. Nej, det regnar inte. Men jag ser en mycket vacker spegelbild på prinsessan. Hon gråter. Varför gråter hon? Prinsen älskade prinsessan och när den onda fen märkte det så såg han till att hon inte kände igen honom och han kände inte igen henne. Prinsen gav sig ut på en lång vandring klädd som tigare. Och även prinsessan lämnade sin snöklädda bergstopp och gav sig ut på en lång vandring. Hon gick och gick och gick. Och till slut var alla hennes fina kläder bara i trasor. Men hon stötte på en gammal snäll gumma som gav henne en rutig klänning som hennes dotter hade vuxit ur. Och hon fortsatte och så småningom kom hon fram till amfiteatern och där bestämde hon sig för att stanna. Efter någon tid så kom även prins Girolamo till amfiteatern. Men han var så trasig och eländig så han kände inte igen henne och hon kände inte igen honom. De umgicks ganska mycket och trivdes med varandra. Och sen en dag den vackra himlen så framträdde en spegelbild utav en prinsessa. Det är ju min spegelbild. Det är ju jag som är prinsessan Momo. Vem är prinsessan Momo? Jag kan inte minnas någonting alls eftersom det sitter en knut på mitt hjärta. Prinsessan Momo löste försiktigt upp knuten i prinsens hjärta och då kände han igen. Momo! Momo och hennes vänner skulle snart upptäcka att en mörk skugga började breda sig ut på deras landskap. Mitt i en kall grå dimma skulle sätta sig in i varenda vrå, omslinga hela staden och omärkligt ta människorna till sikten. En tyst ockupation som ingen försvarade sig emot, eftersom man inte uppfattade någon inkräktare. Skuggan som bredde ut sig var de grå männen. De dök upp i den stora staden och de blev fler och fler varje dag. De fanns där man såg dem,
men ingen funderar över vilka de var, eftersom de var skickliga för att smälta in och göra sig så omärkliga som möjligt. De var klädda i svarta kostymer, svarta tröjor och varmörka solglasögon. De gick in genom portar, besökte banker och restauranger, och mycket ofta stod de och rökte samtidigt som de flitigt antecknade sina svarta anteckningsblock. Måla in, kamma och klippa. Är det allt vad livet har att erbjuda mig? Ja, kanske det. Att jag egentligen tycker att det är ganska trevligt att klippa kunderna och få sig en liten pratstund med dem. Ja, det har vuxit till sig rätt duktigt här, ser jag. Jag tänker efter så jag är ganska stolt över mitt hantverk. Jag har många stamkunder. Kanske tjänar jag inte så mycket pengar, men det går runt och jag klarar mig. Jag gillar att spela gitarr också. Varje dag går jag över till lilla söta Vegetaria och spelar lite gitarr för henne. Jag brukar sätta upp en skylt på dörren där det står, är på lunch, kommer om 2 timmar. Jag tror hon har förstått att jag är mycket förtjust i henne. Fast när det gäller kvinnor kan man ju inte riktigt veta förstås. Tänk om hon säger nej när jag frågar om hon vill gifta sig med mig. Nej, jag friar nog idag. Här kommer jag med lunch och med gitarren. Åh, jag blir alltid så glad att se dig. Självklart, Maria. Självklart. Lunch ska man äta varje dag och jag tycker väldigt mycket om att äta tillsammans med dig. Eftersom du inte kan komma till mig så kommer jag till dig. Du vet när du kommer till dig. Eftersom jag inte har någon rullstol. Nej, jag vet. Jag har faktiskt hört mig för och när det gäller rullstolar så tror jag faktiskt att jag kan ha hittat en som skulle kunna passa dig. I nästa vecka har jag tänkt att... Ja. Köra ner dig. Du kan åka ner till stranden. Ta med matsäck. Säger om det. Lite grillad kyckling. Kanske något gott glas vin. Du kan sitta länge och titta på solnedgång. Vill du det, Daria? Självklart vill jag det för lite. Men inte ska vi... Jo, Daria. Det ska jag. Se så. Ät av lunchen nu. Jag har helt glömt bort att spela gitarr för dig. Men det var en sak som jag länge velat fråga dig. Jag undrar om du... Vad undrar du? Jag har helt glömt bort att spela gitarr. Something I can't.
Varsågod och sitt. Ska det klippas eller rakas? Jag kommer från Tidsparkassan och är agent XYQ384B. Vi har fått kännedom om att ni gärna vill öppna ett sparkonto hos oss. Det känner jag inte till. Ni är väl Filippo Fosi, hårfrisör till yrket? Ja, det stämmer. Herr Fosi, hela ett liv går åt till saxklippande, tvålödrande och skvaller med kunderna. Den dagen ni dör, herr Fosi, kommer ni att lämna efter er samma tomrum som när man lyfter handen ur en full vattenhink. Alltså inget tomrum alls. Nog skulle ni vilja leva ett mer händelserikt och spännande liv och bli en människa i vår tid, herr Fosi. Jag är rätt nöjd med mitt liv som det är. Det tror jag inte att ni är. Ni skulle behöva ta ett lån för att ha råd att köpa rullstolen. Ni ämnar skänka fröken Daria, inte sant? Istället slösar ni tid på onyttigheter. Ni skulle behöva spara tid för att kunna utveckla er egen kompetens och er näringsverksamhet. Spara tid? Spara tid. Just nu slösar ni tid. Alldeles fruktansvärt. Låt mig ta ett enkelt räkneexempel för att förtydliga det hela. Herr Fosi, hur många sekunder går det på en minut? Ja, det går 60. Precis. Hur många minuter går det varje timme, herr Fosi? Ja, det går väl också 60. 60, precis. 60 sekunder gånger 60 minuter ger 3600 sekunder. Dygnet, herr Fosi, hur många timmar? Ja, 24. Precis. 24 timmar gånger 3600 sekunder ger 86 400 sekunder. Har ni någonsin tänkt på det, herr Fosi? Nej. Tänkte ni det? Året, slutligen, herr Fosi. Hur många dygn går det varje år ni lever? Ja, det går väl...
300. 65. 86 400 gånger 365 dygn. Just det. 31 536 000 sekunder. Inte illa, va? Vi börjar med åt för att spara tid. Jag vet inte, jag ska bara lägga på lite mer som du kan tänka på framtiden. 10 års tidssparande ger 315 miljoner 360 000 sekunder. Tänk inte själv att ni i fortsättningen bör spara i tid istället för att slösa bort en bonyttighet. Med bara 2 timmar sparande om dagen är nu i summan 52 miljoner 560 000 på bara 20 år. Låter ni tiden stå inne hos oss? Med åtminstone 5 år lägger vi på 20% ränta. Ja, men hur ska jag göra för att spara tid då? Arbeta snabbare. Effektivisera. Rationalisera. Digitalisera. Hur lång tid tar ni på er ungefär för att klippa en kund här och fosa? En halvtimme kanske. Larvigt. Skär ner tiden till hälften. En kvart per kund räcker gott. Så är det med 2 kunder. Under samma tid som vi tidigare bara hade för en. Vi har redan öppnat ett sparkonto till er, herr Fosie. Och nu önskar jag er välkommen till vår sparkassa dit många redan anmält sig. Okej, det låter bra. Men ska jag skriva under ett kontrakt? Nej, absolut inte. Tidssparande bygger på ett ömsesidigt förtroende. Och hur mycket ni vill spara, det bestämmer ni helt själv. Ni är en hipster, men det är ute nu. Ni ska sträva efter att bli en juckis. Hipster, juckis. Jag förstår inte. Hipster är en fritidssysselsättning på fallrep. Medan juppi däremot är rent av en livsstil där unga får visa sina yrkesskickligheter. Vi ska ju sträva efter att bli traktens skickligaste hårfrisör med många anställda under er, inte sant? För att hjälpa er i er strävan att bli den bästa i er genre. Vill vi från Tidssparkassan skänka er dessa. Det kallas Google Glass. Google Glass? Bara ta på dem, inget att ta rätt för. Det kommer att vara en ovärderlig tid. Hjälp för er när ni börjar spara. När ni börjar leva ett nya liv. Bara för att kunna bli den man ni så länge inte ens vetat om att ni ville bli. Eller som vi brukar säga på Tidssparkassan på engelska. Just in order to be the man you want to be. Väck glaset genom att klicka an i höger hörn. Då ser ni alla andra nyttigheter som temperatur och tid och så vidare. Ni kan filma och fota ert arbete, skicka till blivande kunder. Lägg särskilt märke till menyn sekundvisare, sekundmätare, sekundsparare, bonusprograms, räntesats. Menyn, det finns så mycket. Glasögonen börjar lysa rött när ni förlorar tid. Ni kan även ställa in glasögonen så ni får små elektriska stötar när ni börjar slösa tid. Men fågelkvitter och grönt ljus när ni sparar. Glasögonen märker till och med av när ni är hungrig och beställer hem mat till ert arbete passande både plånbok och smaklig preferens utan att ni behöver göra så mycket som ens tänka. Ni kan fortsätta arbeta även när ni äter. Vi ska se. Dessa kommer bli kanske er bästa vän på jorden.
Lycka till. Men du, det var en fråga. Du, det var en sak jag undrar över. Samma sak. Det är få som lyssnar till mina historier nu för tiden. Det är något som inte stämmer. Ja, just det. Det är någonting obehagligt som tränger sig på oss mer och mer för varje dag som går. Någon sorts kall och grå dimma. Jag vet inte riktigt vad det är, men jag känner i kroppen och jag fryser. Jag är inte ledsen, Momo. Även om dina vänner inte besöker dig längre så har ju flera barn dykt upp på amfiteatern. Ja, de kommer inte hit för att träffa oss. De vet bara inte vad de ska göra. Och förresten så berättar Maria för mig om dagen att hennes mamma är så här otroligt stressad numera. Gladmat.se. De levererar en gång i veckan. Ja, jag har bokat grönsaker och allt på nätet. Och fick 200 kronor i välkomstrabatt. Bra va? Ja, det är förstklassig mat, säger Vivi, min kollega. Har vi slutat med fyra småskatter? Ja, eller hjärta. Det är väl lika bra det. Du lagar din mat. Kommer du laga någon mat nu då? Jo, vilken snygging. Hör vad jag sa, mamma. Nej, vad sa du, lilla hjärta? Jag frågade om du skulle börja laga mat nu. Vi är lite trötta på pannpizzor, djupfrysta köttbullar och fiskpinnar. Ja, alltså jag förstår ju det. Så därför har jag...
kursen utanför jobbet. Sådana kurser är jättepopulära nu för tiden. Det beror väl på för att föräldrarna aldrig har någon tid att laga någon mat åt sina barn. Du får alltid laga vår egen. Ja men alltså, ni kollar ju på så himla mycket TV så ni måste ju ha sett den där populära matlagningsprogrammet på. Alltså, du är ju en expert på skala morötter, Maria. Va? Och Pavel, ja, du är ju mästare på att värma panpizzor, va? Ja, så när ni har tagit den här kurserna, då kommer ni kunna laga mat från grunden. Ja, ni gillar ju tårta och så ni kan typ försöka hashtag tårta eller hashtag DIY som du gör yourself. Mamma, jag är 12 år och Pavel är 10. Ska vi verkligen göra allt det här själva? Ja men alltså, jag är ute på elitbilar. Och den här killen på fina i toppen. Alltså, titta vad Erik sa. Ja, han har jättemånga follows. Oj, är klockan så mycket? Jag måste gå. Vad ska du nu då? Jobbet. Det är lördag. Vad ska du jobba den här lördagen också? Lilla du, jag är en. Du måste ju vara hårt för att få att gå omkring. Ha! Ett minimålspel. Ett minimålspel som jag köpt till er. Så det har någonting att pyssla med. När jag är borta. Ja, just det. Ifall jag skulle bli borta längre så här har ni pengar som ni kan köpa lite. Ja, mer panpizza eller något annat. Hej älskar jag. Du får spela lite på danska. Ja, men då lär dig danska. Det är jättebra. Vi går till Björk och sen så får jag ta hem lagen. Sen går vi till munken och äter tårta. Snälla Gigi, berätta något för oss. Berätta något roligt. Jag vill att ni berättar något för mig istället. Vad gör ni hemma? Varför har ni kommit hit? Maria och Pablo har berättat för Beppo att deras mamma är så stressad och jobbar så mycket så att de inte har tid med dem. Våra föräldrar arbetar också mycket. De reser ofta iväg på tjänstresor. Då får vi vara hos mormor. Ja, men kära barn, jag har just börjat. Ser du inte att den här patiensen är på väg att gå ut? Kan vi inte spela kort istället? För innan du skaffade den här surplattan spelade vi alltid svettare Maja eller Vendotta. Det var så länge sedan som vi gjorde det. Det kanske beror på att du är en dålig förlorare. Jag är ingen dålig förlorare! Det är du som fuskar för att slippa förlora! Sist vi spelade svettare började vi storskjuta. Vi spelar poker med Diana och mormor istället. Mormor, du lovade att du skulle lära mig vilka idag. Har du glömt det? Vi vill spela poker med dig, mormor. Jag vill vilka! Men söta barn. Du kan väl handvilka så länge? Jag har säkert handvilkat en kilometer. Det är ju jättelångt. Jag vill vilka en mössa till dig det här gången. Jag vill inte ha en mössa i det fula garnet och förresten kan jag inte virka. Jo, det kan jag visst. Mormor ska lära mig. Kära barn, kan ni inte sysselsätta er själva en liten stund? Gå ut och lek eller sätt på TV. Barnkanalen är på kanal 11. Jag måste surfa runt lite på nätet här och jag ska in på Blocket och köpa en lampa och sen ska jag in på bokbörsen och köpa en bok. Är det kanske någon bok som ni vill ha? Claudia, du kanske vill ha en spökbok? Jag vill absolut inte titta på barnkanal. Och jag vill inte heller ha någon spökbok. Jag vill spela kort, jag vill spela poker. Och jag vill att vi satsar en krona var. Fattar du inte? Vi spelar poker med dig, Claudia. Du fuskar rädd för att du vinner. Hej, du kör stopp. Claudia! Mormor, du lovade att vi skulle virka idag. Virka lite, han virka lite till. Men nej, kan du inte lära mig hur man virkar en mössa?
handvirka lite till. Jag är snart klar. Jag vill inte ha en massa i det här tullagarnet. Och förresten kan jag inte virka. Jo, det kan jag visst. Mamma ska lära mig. Ta tillbaka garnet. Nej, du kan inte. Du kan inte. Jo, ge mig garnet. Nej. Dumma, dumma Lidl. Hon saknade inte oss på flera timmar. Hon verkade inte heller höra att vi skrek som en gris. Du skrek också. Ibland undrar mina föräldrar verkligen tycker om mig. Jag får dyra presenter hela tiden. Men det är väl bara för att de vill bli av med mig. På morgonen när jag ska gå till skolan och det redan försvinner. De hämtar en buss med wifi så de kan börja jobba innan de har kommit till arbetet. På kvällen när de kommer hem och gör det när de har lagt mig. Jag känner mig övergiven. Det gör mig ledsen. Det är precis likadant hemma hos mig och Roberto. Fast vi är varannan vecka hos mamma och varannan vecka hos pappa. De säger att de måste arbeta mycket mer nu när de är skilda. Så var det inte förut, fast de var skilda då också. Det känns som att de tycker om jobbet mer än oss. Det får iPhones, surfplattor, digitala kameror och massor med fina presenter. Men vi träffar nästan aldrig våra föräldrar. Nu för tiden gör vi ingenting tillsammans med dem. Och efter jobbet är det lack på oss och trötta. Och eftersom vi inte kan gräla med varandra så grälar vi på oss istället. Utan att vi är uppe. Är det kul att vara hemma själv med massor med varenda dag? Dessutom har jag kommit efter i skolan och jag kan hjälpa mig med liksom. Jag får gå på extra matte en gång i veckan. Och det är lite så där. Jag förstår inte ens vad läraren säger. Han pratar så fort som en papegoja-robot. Jag förstår inte vad ni pratar om. Våra föräldrar är jättesnälla. Vi får inte så mycket saker som ni. Vi är fattiga. Vi känner att våra föräldrar inte bara arbetar. Efter middagen kollar jag om läxorna och sedan frågar hur det går i skolan. Varje helg är det bara roligt att göra. Till exempel som att spela krocket. Våra föräldrar spelade ofta krocket med oss förut. Men nu säger de bara. Först ska vi kolla Facebook, Instagram och Twitter. Sen glömmer de bort att vi ska spela krocket. På sommaren brukar alltid pappa vid knålen den är. Och där sitter vi bara och myser. Och jag och Ronja dyker och simmar. Sen äter vi ostsmörgås och dricker varm. Man är alltid lite frusen när man har badat. Vi går ofta i skogen och plockar svamp och blåbär och lingon. Och när det är vår lyssnar vi på fågelsången. Mamma kan mycket om fåglar, hur det ser ut och hur det låter. Jag gillar extra mycket kolkasten. Visste ni förresten att det är Sveriges nationalfågel? Ja! Eller var likadana, men det är inte. Mom, jag får inte komma hit till ansiktskroppen längre. Jag visste inte extra matten så kanske jag får komma hit. Men det går inte. Våra föräldrar vill inte heller att du ska gå hit. Våra
bara mamma säkert inte vill komma och träffa er. Pappa säger att Beppo, Gigi och Momo är lata dagdrivare som drar benen efter sig och stjäl tid från folk. Så att de måste jobba dubbelt så mycket. Nej, aldrig i hela mitt liv så har jag stulit en endast en minut från någon människa. Mina kompisar dissar er. De tycker ni är riktiga losers. Vi måste gå hem nu. Hej då. Han var inte alls lik. Han bara rusade förbi och glodde ner i marken utan att hälsa. Förut lyssnade han gärna till mina historier. Nu stirrar han bara på klockan och säger någonting om att han inte har tid. Han är som en nervös ko. Måste ha tagit omvägen för att slippa möta mig. Han är som ett spöke av sitt forna jag, en vålnad. Han kanske har drabbats av någon väldigt smittsam sjukdom. Och jag trodde absolut att han skulle gifta sig med fröken Daria, men det bröllopet har visst helt runnit ut i sanden. Och vad jag hört så är hon sängliggande numera. Att gå till sängs. Det har du bra. Thank you.
flickdocka. God kväll, jag heter Lille Gör och jag är en perfekta flickdocka. God kväll, jag heter Lille Gör och jag är en perfekta flickdocka. Hej på er, jag heter mamma. Jag är din docka. Alla är avundsjuka på dig för min skull. Jag tänkte att det här grej. Mina vänner får så fina presenter av sina föräldrar. Så de har nog glömt det här. Jag vill ha fler saker. Nu på en gång. Ni kan få titta på mina allra finaste saker. Jag har två vackra fjärdar. Fina dockor du har. Alla dina vänner måste vara avundsjuka på dig för att du har så dyra, fina leksaker. Det är inte mina leksaker. Barnen har nog glömt dem här. Nej, det är dina leksaker. Visst är det fina dockor. Perfekta, ända ut i fingerspetsarna. Klädda i prinsesskläder. Jag har studerat dig en stund. Och jag tror inte att du vet hur du ska leka med de här fulländade leksakerna. Bara att äga en av dem är en dröm för ett barn. Och se vilka lilla du har, 4 stycken fina dockor. Jag ska visa dig hur du gör när du leker med dem. Vi vill ha fler saker, nu på en gång. Hör du vad de säger? De vill ha fler saker. De här leksakerna är specialtillverkade, just inkomna från Taiwan för att passa en liten flickas högsta önskedrömmar. Dina högsta önskedrömmar. Ser du den här väskan? Det är inte vilken väska som helst. Den är nämligen proppfull med presenter till de fina dockorna. Ljuvliga presenter. Aftonklänningar. Guldskor. Väskor av samma material. Guldkronor, halsband och örhängen. Riddräkter, badkläder, nattlinnen, morgonrock, strejaps, läppstift, puder, naglar och små mini-nagelpetare. Förtjusande små detaljer. Och det bästa av allt är att du kan önska dig hur mycket du vill till dina dockor. Till exempel hästar, vita. Du skämtar, barn lilla. Det är klart att du vill ha alla de här dockorna. Du får dem alldeles gratis. Vi vill bara att du ska leka med de här dockorna, precis som jag har förklarat för dig. Vad är detta? Du är alltså inte nöjd med leksakerna? Ungar av idag, de blir förstås aldrig nöjda. Hur mycket presenter de här får? Fel färg på dockans hår, fel färg på hundets svans, ful klänning. Jag tror inte det jag vill ha de här dockorna. Mina vänner tycker jag mer om. Nu är det dags att prata allvar med dig. Du heter alltså Momo, eller hur? Har du funderat över vilken nytta dina vänner har av dig? Barnen får ju inte ens besöka dig för sina föräldrar. Du är skadlig för dem. En samhällsparasit som måste skäras bort. Du kanske inte är medveten om det, Momo, men du skadar dina vänner bara genom att finnas till. Utan att du vill själv veta om det, du är faktiskt dina vänners värsta fiende. Vet du om det, Momo? Vi från Tidsparkassan måste alltså skydda dina vänner från dig och ditt dåliga inflytande. Det är vår plikt. Jag är agent BLWB553C. Och min uppgift är den att utföra det uppdraget att se till att du lämnar dina vänner i fred. Och därför har du fått de här fina presenterna. Så att du ska kunna ägna dig åt dem. Vi vill ha en fredlig uppgörelse med dig, Momo. Försök inte med några ting nu. Vi är starka. Så oss kommer du inte åt. Är det ingen?
den konstigaste människa jag någonsin träffat på. Finns det fler som du, då kan tidsparkassan lika gärna packa ihop och upplösas i intet. Vi måste hela tiden hålla oss dolda. Ingen får veta vad vi håller på med. Alla som vi träffar måste glömma bort oss. Det är bara så länge ingen känner till vår existens som vi kan fortsätta att stjäla människornas livstid. Vi plockar dem på sekunder, minuter, timmar. All den tid de sparar hos oss är förlorad tid för dem, för alltid. Vi hungrar ständigt efter mer tid. Sliter till oss tiden och lagrar den för egna behov. Vi blir fler och fler, suger er ända in på benen. Människorna har inte förstånd att värna om sin tid. Och därför... Vad gjorde du med mig? Varför talar jag om det här för dig? Håll tyst! De inte är som vanliga människor. Och dessutom vet de vem hon är. Men Beppo, jag har en bättre idé. Vi helt enkelt berättar för barnen och ordnar en barndemonstration med talför och affischer. Om det Momo berättar är sant, då måste vi vara väldigt försiktiga. Om vi utmanar de grå männen, då kan Momo råka illa ut. Och om vi dessutom berättar för barnen om de grå männen, då kan det här sluta riktigt illa. Oroa dig inte, gamle Beppo. Det här kommer att gå som smort. För det är ju så här, att så länge som människorna inte vet om att de här grå männen finns, då kan ju de hålla på med sina skumma affärer hur mycket som helst. Nej, nu tar vi barnen till hjälp och sätter stopp för deras organisation. Nu kommer barnen. Hej barnen. Hej, vi har samlats här idag. För ja, vi har något väldigt mycket viktigt att berätta för er. Som ni har märkt så har era föräldrar och era morföräldrar, farföräldrar, alla era släktingar och vänner, inte längre tid med er. De har ju inte ens en gång tid att lyssna på er längre. Nej, det är sant. Våra föräldrar lyssnar aldrig på oss. Liksom det vi säger inte är viktigt. Jag försökte berätta för min mamma och pappa att jag känner mig ensam när vi jobbar varje kväll. Men de vill inte lyssna. När de är lediga sitter bara framför sina datorer och säger: vänta lite gumma, jag ska bara jobba klart. Men de blir alldeles färdiga. Vi har inga dator.
på jobbet. Han säger att det räcker med en. Vi har datorer i skolan och vi har ingen Samsung eller smartphone. Vi har bara små knappmobiler. What a shame. Du finns vuxna att aldrig lyssna. Jag tror själva att de inte mår så bra när de stressar runt som de gör. Jag tror inte de hinner ens att andas. Nej, du har nog rätt i det. Jag tror inte föräldrarna mår bra och det gör inte ni heller. Nej. Det existerar alltså tidstjuvar. En liga mitt ibland oss som stjäl människornas tid. Och vet ni, tiden som de stjäl från oss människor, det får vi aldrig tillbaka. Därför så ber vi er om hjälp nu. Vi tänkte ordna en demonstration och Beppo och Gigi, hur bär de sig åt? Ja, du bär sig åt när de hur gör de? Vad är tid? Tid är liv och livet går i hjärta. Ju mer människorna sparar in tid, desto fattigare blir de. Ja, det är alldeles riktigt. Det är därför som vi nu har målat de här plakaten och tänkte ta er till hjälp för att ordna med en demonstration. Beppo och Jakob kommer att dela ut plakaten till er. Alltså, nu sätter vi igång! Vad vi säger, för det här är starka grejer. Vakna upp till vad som sker. Någon skär er tid från det. Vill ni sätta stopp för detta, kan vi ge er råd så rätta. Kom till mötet, vi är väl, så ska vi befria er. Vakna upp till vad som sker. Någon skär er tid från er. Detta får ni ej anamma. Kom till amfiteatern med samma. Lyssna nu till vad vi säger, för det här är starka grejer. Vakna upp till vad som sker, någon skär er tid från er. Vill ni sätta stopp för detta, kan vi ge råd så rätta. Kom till mötet, vi är fel, så ska vi befria er. Vakna upp till vad som sker, någon skär er tid från er. Detta får ni ej anamma, kom till amfiteatern tillsammans. Ska vi gå och arbeta? Ska vi jobba sån här sent en söndagskväll? Ja, vi måste alla arbeta extra ikväll på med att lasta av säckar på soptippen. Vi har minst 14 lastbilar som vi ska tömma. Och sen måste vi täcka över alltihopa med jord. Ett mycket tungt och ansvarsfullt arbete. Stackare, du kommer få jobba hela natten, Beppo. Ja, jag är rädd för det. Jag har min cykel och jag måste ta det lugnt ett tag. Jag lägger mig bakom den här stenen och vilar ett tag. Oj.
agent BLW553C. Ibland oss. Är det ni som är agent BLW553C? Ja. Hur länge har ni arbetat för oss i tidssparkassan? Sedan min tillblivelse. Ni behöver icke upplysa oss om sådana självklarheter. Vi vill veta när er tillblivelse skedde. För 10 år, 5 månader, 3 dygn, 2 timmar, 1 minut och 1 sekund sedan. Är ni medveten om att ett icke oväsentligt antal barn gått runt staden med plakat i syfte att avslöja hela vår organisation för människorna? Känner ni till barnens agerande? Ja. Jag måste tillstå att det är för mig helt okänt att barnen har någon som helst kunskap om vår organisation. Barn är barn. Vi behöver kanske inte ta så allvarligt på vad barnen säger. Inte ens föräldrarna lyssnar på dem. Vi var ju mycket skickliga när vi såg till att de inte hade tid att gå barnen till mötes och följa dem till amfiteatern. Det hade varit mycket intressant att se barnen stå där och dra sina rövarhistorier inför de vuxna. Är ni medveten om varför vi har kallat fram er? Ja. Låt mig förtydliga, agent BLW553C. Ni står inte inför en mänsklig domstol, utan ni står inför vår domstol. Och här kan ni inte svänga er och komma med era lögner. Självklart inte, herr domare. Ni måste vara medveten om att barnen är vår värsta fiende. Barnen är vår farligaste fiende. Om det inte vore för dem så skulle mänskligheten sedan länge sedan vara i våra händer. Naturligtvis, herr domare. Nåväl, ändå så har det kommit till vår kännedom att någon i vår trånga krets har pratat med barn och praktiskt taget avslöjat hela vår organisation för detta barn. Ett ögonblick, domare. Hur kan vi vara säkra att agent BLW553C är skyldig till detta brott? Vad är det ni står och säger, agent WBC112A? Anser ni att jag skulle fara med osanning? Den dignitet som mitt ämbete åtnjuter omöjliggör en dylik anklagelse. Jag ber om ursäkt, herr domare. Jag ville bara försäkra att rätt agent döms till brottet med tanke på hur allvarligt det är. Naturligtvis, agent WBC112A. Ni ska strax få svar på samtliga utav era frågor. Känner svarande agent BLW553C till vem som har pratat med barn och avslöjat vår organisation? Det är jag. Vill ni då förklara för oss varför ni förbrutit er mot vår organisations strängaste lag? Just det barnet var synnerligen svårt att övertala. Jag ansträngde mig åt det yttersta att tänka på sparkansans bästa, men barnet kollade bort mig. Hon hade en enastående förmåga att lyssna på mig. Och innan jag visste ordet av så sa jag sånt som jag inte borde säga.
Jag hade för avsikt att... Vi är inte intresserade utav era avsikter. Det är resultat som intresserar oss. Ni sparade ingen tid åt oss. Utan istället avslöjade ni vår hemlighet för detta barn. Erkänner ni? Ja. Vad heter barnet och var bor hon? Hon heter Momo. Bor i amfiteaterns ruin. Bra. Vi kan försäkra er om att vi kommer att göra allt för att få tag i flickan Momo och få henne att upphöra med sin verksamhet. Vad anbelangar er, agent BLW553C, döms ni till högförräderi och ska berövas på all eran tid. Jag ska cykla iväg och varna Momo. Ja, då var det paus. Det finns lite fika där borta, tror jag. Det ska det i alla fall. Ja.